Jag står just nu utanför Sveriges alpina nationalarena och ska träffa Karin Stolz Halvarsson som har hand om volontärerna till junior-VM. Häng med! Jag heter då Karin Stolz Halvarsson och jobbar i organisationen för alpina VM 2019. Och på vägen till vårt alpina VM så har vi stora testevent, varav alpina junior-VM är vårt nästa stora som genomförs i mars här i år. Jag ansvarar för volontärerna och för media och tv. Det är ganska många olika kategorier av volontärer som man har på ett evenemang. Ett alpint junior-VM är i huvudsaken sporten i fokus. Man har inte så mycket kringarrangemang. Och då har man då, kan man säga, tre positioner i backe. Det är hasare, det är portdomare och det är grupp. Och grupp innebär att man får en sektion av banan som man ansvarar för. Både att hålla underlaget bra, men det kan ju vara käppar som behöver bytas. Eller man behöver helt enkelt hantera verktyg för att få banan i shape. Hasare, då, det låter ju som att det är enkelt att hasa nedför backen. Men då är det helt enkelt, man måste vara en duktig skidåkare för det. För det går ju inte att hasa och hacka, utan man måste hasa i ett svep. Och det måste vara en... Man måste kunna stå plant på skidorna. Man måste kunna stå plant på skidorna under ett hårt underlag. Och det är både brant och väldigt, väldigt hårt. Så att det krävs att man har en skidkunskap som motsvarar ungefär en 14-åring som har åkt skidor hela sitt liv i klubbverksamhet. Och då gör man så helt enkelt att man håller borta snö. Man ser till att underlaget i backen är så rättvist och bra som möjligt för alla som åker. Portdomare, då vaktar man ju då en port eller flera portar så man har möjlighet att kunna då se hur åkaren genomför svängen. Att man åker på rätt sida porten helt enkelt. Och sen så samlar man ihop och om någon har exempelvis då gränslat så meddelar man då det nere till tävlingsjuryn och säger sen att ja, en åkare gränslad i port nummer 26. Så man håller helt enkelt ordning på en eller flera portar. Ja, men förväntningen är såklart att man är en ambassadör för evenemanget, att vi fortsättningsvis får ha med dem hela vägen fram till 2019. Och det känns bra, vi har tagit in en hel del nya volontärer som vi ska se till att de får både lära sig och få en bra upplevelse när de är här under JVM-et. Så att jag ser fram emot att de är här för att både sprida glädje och ge inspiration till oss som har varit volontärer flera gånger eller som jobbar här. Och sen hoppas vi att vi kan lära dem någonting också, så att de kommer tillbaka. Det saknas några volontärer och det är framförallt, det här är under vecka 10 och måndag, tisdag, vecka 11. Och måndag, tisdag, vecka 11 så saknar vi fortfarande några hasar i backen. Det gör man på vår hemsida, ari2019.com, så finns det då en volontärslänk där man får fylla i sina uppgifter och också vilka tävlingar på vägen man vill vara med om. För efter JVM så har vi nästa tävling som är då världscupfinalen 2018 som är en riktig generalrepetition inför det stora VM:et. Tack så mycket!